Christmas light. Nu tänker ni, var så i hela friden står du? Och jag ska aldrig vet jag inte riktigt själv, men jag står på de typ Sorsles industriområde och jag är svinrädd att det ska komma någon. Jag vet att klockan är så här, det är efter 4 och då jobbar ingen här vad jag förstått, men alltså det är ändå fett läskigt. Och där är det typ så här helt kolsvart, en stor äng nästan. Så det känns som att jag kommer bli typ, alltså det kommer typ springa monster mot mig. Jag går till ett annat ställe. Jag är på riktigt skiträdd. Men den här vloggen kommer vara lite så här, alltså vad ljus mitt ansikte. Ja, det får vara så här. Den här vloggen kommer vara lite sad. Jag vet inte vad jag. Jag ska försöka inte göra den så här sad. Jag ska bara liksom berätta lite fakta. Vårt liv är liksom skit just nu rent ut sagt. Vi är fruktansvärt stressade varje dag för att vi mår inte bra bara. Som ni vet har jag gått in i väggen eller vad man ska säga. Jag hatar det ordet, jag vet inte varför jag hatar det. Men liksom jag har stressat sönder mig själv så jag går inte i skolan just nu för att jag orkar inte. Alltså jag orkar inte någonting, jag bara sitter varje dag och typ känner att livet suger. Ta inte det här fel nu för nu låter det som att jag är typ helt deprimerad. Jag mår bara inte bra. Och vi, som ni vet, har vi fått pellets nu, äntligen. För att ni har donerat så mycket och sånt där. Så vi har fått jättemycket pellets och hjälp med det. Men de dagar det är lågtryck kan man inte ha igång pelletsbrännaren ens. För att det, alltså det luktar så vansinnigt mycket V-rök då, eller vad det är, så här pellets eller någonting. Och man kan inte andas och man mår skit. Vi mår typ dåligt varje dag för att man får fruktansvärt ont i huvudet. Man kan inte andas och man bara känner att man vill dö typ rent ut sagt. Och man bara vill försvinna och bara vakna upp när det är bättre typ. Alltså det här låter helt fel, misstolka inte det här. Jag menar bara att man mår så dåligt som man vill bara somna. Alltså sova och göra någonting annat. Ja, vi har igång pelletsbrännare men inte de dagarna det är lågtryck. För då blir huset typ en enda stor pelletsbrännare. Och kommunen är på oss skit mycket just nu med möten och sånt där. För de är så oroliga för mig och liksom... Och det känns inte alls kul för mig, ska jag säga. Jag är jättestressad över det och det... Det de vill prata med mig om är att de är oroliga att Jules utnyttjar mig för pengar fast det hon inte gör. Och de tror som tvingar mig med YouTube, vilket hon inte gör. De tror på massa skit som inte är sant. Så då ska vi på ett möte imorgon. Både jag och Jules ska på möte imorgon med kommunen och prata om massa grejer. Jag ska försöka och säga som jag känner. Då kanske de lyssnar på mig för en gångs skull. Och fy vad att någon ska komma hit, ja. Nej, men det var så mycket som pågår i våra liv just nu. Och vi är jättestressade och... Det här menar jag inte att vara en sad vlogg och jag menar inte att klaga på någonting här. Jag vill bara säga hur det är liksom. För att många bara slutar vara så sad i varenda video. Man bara vloggar är till för att berätta om sitt liv. Just nu finns det ingenting kul i vårt liv. Vårt liv är sad just nu. Då är det det som det blir vloggar om. Min tumme håller på att frysa sönder och samman. Det är typ, alltså det är minus 29 ute. Minus 29 är inte så nice. Och det vet jag att det har varit mycket kallare i vinter. Men alltså, nu har det varit så här varmt ett tag. Så jag har glömt hur det känns med så här riktigt kallt. Oj. Jag vet inte om det finns så mycket mer jag kan säga nu. Jag kommer absolut uppdatera om hur det gick på kommunen. Om vi bara får igång fjärrvärme så tror jag vi kan trivas mycket bättre. För det är typ en stor del. Alltså pelsen och röken som... Jag tror att vi mår dåligt. Det är en stor del att vi inte trivs här. Och så myggen på sommaren såklart. Ja, men om jag aldrig blir bättre med pelletsen eller någonting, då vill jag flytta. Men annars vill jag faktiskt inte det, tror jag. Jag börjar frysa skitmycket nu så jag tror jag ska gå in. Jag kan ju prata med på vägen hem. Så det blir en liten rolig vlogg. Fy. Alltså om inte ni ser mig mer... Hälsa som är nära och kära att jag älskar dem. Det känns som att jag kommer dö. Det känns som att jag kommer bli uppväxt med någonting. Det där är typ en gata. Bor folk här, jag vet inte. Nej, men... Ta inte den här vloggen fel. Och försök inte lämna något hat. För det orkar vi inte, det orkar ingen. Fy vad halkigt det är. Min tumme fryser ihjäl. Jag får inte kameran om. Men stäng av då! Hallå! Nu är jag inne! Hej! Är du ute och vloggar? Ja. Jag står här och kör lite rosor. Titta!
Så får man också göra. Ja. Förlåt, jag grodde halsen idag, men det är fett svårt att andas. Mm. Jag tror på riktigt att jag har tagit astmaspray 5 gånger redan. Och då blir man lite tippa, för då får man hjärtklapp. Jag vet. Ja. Jag kom på en sak som jag vill berätta. Okej. Okay. Du vet hur du gick igår. Då är det ju folk som kommer fram och filmar och så håller på så här skitmycket. Just det, den hände sen. Det är jättejobbigt, alltså det hände mig flertal gånger. Det var första gången det hände för mig. Ja, det är typ tredje gången. Ska du förklara vad som hände, för jag tror inte de fattar. Men det är så här personer som kommer fram och filmar och så bara kändis, gör det på ett löjligt sätt. Inte bara hej, får vi filma, utan det är mer som säger ni kändis, jag tror ni kändis här liksom. Man tar det till avisen. Ja, men det är bara jättejobbigt. Och det som är så jobbigt är att jag har varit med om det flera gånger. Mm. Och ja. Är de rena nu då? Ja. Okej. Ja, men det uppskattas vi inte. Nej. Jag tror inte jag vill stå kvar här på toan och nej, det snacka. Var inte du kan gå och snacka. Ja. Jag tänkte att jag måste förklara lite mer om det här med pelisen. För jag förklarade inte det bra. Alls. Liksom. Det har alltid varit så för oss. När vi eldar så blir det jätte dålig syre i huset. Och vi mår seriöst. Åh. Oh. Alltså jag får panik. Alltså nej, det är så läskigt att kolla på. Åh, jag får det är så äckligt. Jag nej, okej. För som inte fattar det där, vi är förföljda av ett och vi ser det hela tiden. Ja. Ja, liksom det blir fett dålig syre i huset när vi eldar med pellets. Och då vädrar vi alltså vi öppnar fönstren och vädrar för det blir så dålig syre. Men då blir det istället skitkallt här inne. Så det blir en ond cirkel. Liksom då är vi vädrad och då får vi värmen ut. Då tar vi på pelletsbrännaren igen. Då blir det dålig syre, då öppnar fönstret. Och det fortsätter så där liksom. Det blir en ond cirkel. Så vi ska liksom överklaga imorgon till kommun. Om att vi kan få fjärrvärme. Men de vill inte ge oss fjärrvärme. För de säger, ni har ju en elpatron. Hej, bara starta elpatron. Ja, men den är skitdyr att ha igång. Och det har vi verkligen inte råd med. Jag hoppas ni förstod det där bättre. För det jag förklarade för att det fattar man inte. Jules blev typ såhär ledsen, eller man ska säga, och började tänka så här, men vi kan inte lägga upp en till sån här sadlogg. Vi kommer få hatkommentarer och bla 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 och sånt där. Men just nu är vårt liv såhär, då är det som jag vloggar om. Hon tycker att eftersom att vi, det är i stort sett ni som har gett oss pellets. Att vi först sitter och ber liksom hjälpa oss och sen bara kan vi ta igång pellets. Det är så hon tänker att det oförskämt, men vi har igång pellet så ofta vi bara kan. Men alltså vi kan inte andas när vi har den på. Alltså vi kan inte andas. Eller för att var det där. Vi försöker ha igång den så ofta vi kan. Men när det är lågtryck då kan vi verkligen inte det. Men ni hjälper oss otroligt. Jag ska visa handtaget. Så här blir det när det är svinkallt ute. Till och med handtaget på insidan fryser. Det är inte så jättekul. För det blir svinkallt. Så. Ja. Vad tycker du om det? Om att handtaget fryser? Ja. Jag tänker så här. Vi behöver täta huset. Isolera det. Precis. Vi behöver också en ny dörr. För den här är jätte. Alltså handtaget är i vanliga fall så här. Och det brukar gå på. För att låsa måste man liksom dra svinhårt. Alltså man får fett ont. Så måste man liksom vrida. Och då är det samtidigt jätteont. För att den är så kall så det gör jätteont. Och sen så fastnar den här nyckeln hela tiden. Jag får inte ens igen dörren. Det gör fett ont. Så tänk om det kom någon inbrottare eller någonting. Sen måste man liksom så här skynda sig och låsa dörren. Och så har vi en sån här dörr. Det går ju inte. Då dör vi typ. Så att ja. Imorgon kommer sopbilen. Så vi ska samla alla sopor, kasta det ut i den där stora gröna. Ja. Så den blir proppfull. Is this a good angle? Kan jag i källaren nu som ni kanske ser? Hej! Jag ska fråga om elpatron. Mm. Jag har skrivit upp vad elmätaren är på nu. Och så har vi gången tänkt över natten och se hur mycket el det går. Mm. Kom du ihåg det där idag om 1:11? Och då vi såg det samtidigt. Ja. Alltså det här är fett sjukt. Nu fick hon mig att gå igång här. Klockan 1:11 idag. Alltså. Vad blir det? AM, PM. Jag fattar. Ja, men en sån klocka hade vi.
Hon tittar på sin klocka där uppe på vinden när den var 1:11. Jag tittar på min klocka där nere när den var 1:11. När den var 1:11. Och sen var det så läskigt med mikron så jag fick panik. När det inte ens egentligen ska vara ettor så är det ettor. I know, för att förtydliga det hela. Mikron, ja. Alltså på riktigt, klockan på den funkar inte. Den var 22:33 när jag stoppade in en färdigrätt. Mm. Sen brukar jag alltid stå och fickla med telefonen. Så, här, så sen stannar jag bara av den när jag tycker att okej, nu räcker det. Och när jag gjorde det, då var den på 11 sekunder kvar. Då reagerade jag lite så 11. Jag tänkte inte så mycket på det då. Så jag vred, ojsan, jag vred bort klockan då. Eller timer tillbaka. Vet ni vad klockan var då? 22:44, alltså precis 11 minuter. Så det blev 11:11. Jag bara, wow! Så på riktigt, jag fattar inte hur den här funkar. Men då får jag plötsligt ha mössa och så här tröja på mig. Så för att det är fett kallt i källaren. Och jag är rädd för källare, alltså jag vet inte varför. Men jag tycker det är jätteobehagligt att vara i källare. Alltså det spelar ingen roll om det är på dagen. Jag bara hatar källare. Ja. Alltså vi har börjat se 11:11. Fruktansvärt mycket. Och alla säger bara, alltså var inte rädda. Det är ett tecken på något bra. Jag tror inte är det för oss. För att varje gång vi ser det så händer det någonting jättedåligt. Alltså varje gång vi ser det så blir vi jätteobehagade. Eller vad man ska säga. Det är såhär... Nej, det heter inte obehagligt, det heter... Såhär, man får en olustlig känsla i kroppen, man blir liksom rädd. Och sen händer alltid någonting dåligt typ efter ett tag, så det är inte bra för oss. Och vi har börjat se det på så sjukt konstiga sätt och ställen som inte går att förklara alls. Och det är liksom flera gånger om dagen. Ibland kan det vara flera gånger i timmen liksom, det är såhär jättesjukt. Inte bara någon gång om sen liksom, utan hela tiden. Klart! Sådär. Du har hängt tvätten. Får du lust på hur man gör det? Va? Får du igång hur man gör det? Nej. Jag ska ut med soporna. Och jag har slagit igång elpatronen. Jag har ingen aning om hur han funkar. Jag fick googla. Hallå, med era sopor. Så jag vet inte hur vi läser situationen. Allt är så ett stort frågetecken. Jag hatar frågetecken. Jag vill räta ut dem till utropstecken istället. Ja, men typ. Ja, så är det. Jag vill vara där och böja och bända på. Men nu ska jag ut med soporna. Lycka till. Oh, jag klarade det bästa. Jag gick ut sådana här skor, det är inte bra. Vad kallt det är. En gång när jag kom in här, men jag skolade is och så var det så här, det blev skithalkigt då. Så då halkade jag här genom dörren. Vill du veta en sak? Det var så mormor bröt ryggen. Hon halkade här i farsrum för att hennes skola... Med foppatofflor. De är farliga! De är farliga. Okej, nu avslutar vi här. Hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Du luktar. Och den här, jag vet den. Förlåt. Nästan värre än mer rök. Nu avslutar vi. Jag menar pelletsrök. Vloggen! Ja! Jag har ingen aning om vad du har sagt. Jag vet inte om det är sad eller vad. Spelar roll! Precis. Glöm inte att vara snälla mot varandra. Mot alla. Precis. Så ses vi i nästa video. Det gör vi. Hej då.